Och då kanske man kan tänka sig att det som är moral i många fall kanske bara är våra ekonomiska intressen. Ja, våra kollektiva ekonomiska intressen. Att vi har en grupp. Individuella, va? Inte riktigt. Okay. För just det att, alltså, att vara moralisk är ju faktiskt att offra sig själv för andra. Man skulle kunna, alltså säg om jag har möjligheten att säga råna dig. Mm. Och jag avstår trots att jag hade tjänat på det. Mm. Så har jag gjort, alltså jag har nedprioriterat mina egna intressen till förmån för dina. Mm. Ju lättare det är, desto lättare är det ju att göra det rätta. Ju lättare det är att inte behöva råna folk. Alltså, ju mindre incitament jag har till att begå illdåd, desto lättare är det att vara en så här moralisk person och så här följa sina principer eller... Okej, okay. Så om det nu är så, om vi går tillbaka till djurrättsfrågan, vad är det då principen som du för fram om att man ska, så att säga, man ska erkänna djur vissa rättigheter? Vad är det för sorts rättigheter som man bör erkänna dem? Och du sa att det är för att de själva, så att säga, inte ska behöva lida. Ja, de bör ju ha rätt att inte bli utsatta för våld av andra. Eller åtminstone, och nu blir det ju väldigt luddigt, och det här är ju samma med, vilket är ett problem, det är samma med människor som inte är så kapabla att ta hand om sig själva, att så här, våld som inte är i deras eget intresse. Alltså, det kan vara okej att här, sätta en spruta i armen på ett barn som inte vill ha en spruta i armen för att det är ett vaccin och det är bra för barnet. Om man skulle få göra samma sak mot kossor då? Ja, precis. Men man skulle inte få vara våldsam mot dem, mot deras eget intresse. Mm. Så du menar att vi ska försöka agera mot djur så för, som för att, så att säga... om vi gör någonting med djur så är det för att hjälpa dem på något sätt. Ja, eller så får du avstå från att göra något. Okej, okay. Ja. Och det är ungefär de två alternativen man har. Ja. Alltså du får inte angripa dem. Mm. Mm. Men skulle det vara en... Men om det nu är så att vi behöver dem för att äta, så att säga, kött. Ja. Skulle det då vara rimligt att få attackera dem? Nej. Mm, okej. Eller hur menar du? Man är i en situation när man, så att säga, för att överleva behöver man äta kött. Och ska man då få lov att attackera några kossor som letar fritsamt på en äng? Nej, egentligen inte. Sen så skulle jag tro att om jag var i situationen att jag behövde äta upp dig för att överleva, så skulle jag nog förmodligen göra det. Det är bra, jag vet att jag har det. Jag hoppas att jag inte skulle göra det. Men, men ja, sånt har ju hänt. Men ja, alltså det är lite alltså det är ju väldigt enkel regel för fram att, så att säga, man ska respektera andra varelsers intressen. Ja. Och när jag tänker på det nu så ser jag att det här är ju faktiskt ganska enkelt. Jag har hört de här argumenten många gånger innan. Men många andra skulle ju då säga så här att, om jag kan ta upp några andra så här argument som förts fram mot djurrättstanken. Visst. Som jag hört några gånger, är ju att djur attackerar ju andra djur. Mm. Så de respekterar ju inte rättigheter.
Varför ska vi respektera de rättigheterna då? Om de själva inte gör det? Ja, det är ju ett lite, hur ska man säga, omotiverat kollektivistiskt argument att säga att så här, eftersom ja, så här, lejon på savannen i Afrika attackerar antiloper, så är det okej att att attackera en gris som aldrig i sitt liv har attackerat någon annan för att äta upp den. Men det skulle vara okej att äta upp lejonet då alltså? Nej, det skulle det inte vara. Av samma anledning som det inte är okej att äta upp barn som slår andra barn. Men det här, alltså, det här argumentet är ju egentligen bara ett specialfall av det allmänna argumentet att ja, men det är ju naturligt. Alla gör så, det har alltid varit så. Slaveri har varit väldigt vanligt. Ja, det har ju det. Men det är, alltså, det är ju många, många som på fullt allvar säger att ja, men det är naturligt, alltså är det rätt. Vilket ju är skrämmande när man tänker efter, för att som du säger, slaveri har alltid funnits. Det är, för visst, någon säger att ja, men det var bara jordbrukssamhället så här, som gjorde att slaveri kom till. Men det finns så många andra saker. Det finns här, stöld är naturligt, våldtäkt är naturligt, krig är förmodligen naturligt. Åtminstone gängkrig. Och det gör ju inte att det blir rätt och bra bara för, det. Fast redan att tänka så här, att ja, men så här, försöka hitta en anledning att få göra det man redan gör. Är ju ett ganska, alltså då gör man redan fel. Visst, det kanske är nödvändigt, men om man hade sett på det som vetenskap till exempel, ja, att ja, okej, jag har en hypotes som jag ville tro på, så försöka hitta anledningar att tro på den. Det är inte en bra metod för att komma fram till sanningen. Alltså den rätta slutsatsen. Och sen här kommer det, ja, jag vill äta kött. Nu måste jag hitta en anledning att få vara våldsam mot djur, trots att... Fast oftast är det inte så de flesta tänker, utan det är ju mer som att man äter kött och tänker inte så mycket på det. Ja. Visst, ja, okej, det är det allra vanligaste. Ja. Vadå? Vad är det för konstigt med det? Och det är där som man då måste visa att det faktiskt finns, så att säga, att djuren har intressen som man är moraliskt förpliktigad att skydda, att inte kränka. Ja. Och det beror ju förstås på vad man har för moral i grunden. Man kan ju ha en... man behöver ju inte ha någon moral alls, till exempel. Man kanske är fullständigt hänsynslös mot allt och alla. Det är väldigt svårt att motivera att man ska vara hänsynsfull mot just djur. Det skulle ju vara om det var i personens egen intresse då. Ja, och det är det väl kanske i vissa fall, men i många fall är det ju inte så, utan ja, man tjänar på att vara grym mot andra i många fall. Tyvärr. Det hade ju varit så mycket bättre om man, så mycket lättare om man hade aldrig tjänat på att vara omoralisk, utan att ja, världen hade varit mer rosa fluffig då. Finns det något annat argument som du skulle kunna föra fram mot att vi borde ta mer hänsyn till djur än vad vi gör idag? Alltså, egentligen så borde bevisbördan vara på andra sidan. Jag är ju medveten om att det är inte så, för att vi har en viss situation. Ja. Men ur ett rent filosofiskt perspektiv, så det är ungefär som att säga, kan du ge något argument för att så här, man inte får behandla rödhåriga illa? Så här, ja, det kan jag väl kanske, men varför tycker du det är okej från början? Men i allmänhet så säger du att det är okej att sätta en yxa i en sten eller i ett träd
för att de bryr sig inte. Mm. Men det är inte okej att sätta en yxa i dig eller i Fido för att det ur ert subjektiva perspektiv är dåligt för er. Mm. Ni mår illa av det. Eller ni drabbas som individer. Kännande individer. Och att det är just det att man känner som gör eller som... Alltså, i fallet tillfoga någon lidande, ja, så är det ju, alltså anledningen till att det är fel att tillfoga någon lidande är ju för att de känner lidande och det är dåligt. Ja. Det är inte fel på grund av något annat. Om de inte hade känt lidande så hade det inte varit fel, för att ja, då hade de inte känt lidande. Och de hade inte brytt sig. De hade inte brytt sig, nej. Sen kan man göra många andra saker mot folk som är fel också. Man kan till exempel hävda att man själv har skrivit deras alster eller någonting sånt och tagit sig deras ära. Och det är ju fel på grund av många anledningar varav... Men i just det enkla fallet, säg en misshandel. Så är det ju skadan man åsamkar och till stor del skadan i form av lidande. Mm. Ja, det var en lämplig punkt att sluta då. Ja. Tack för att du var med på det här. Tackar. Och vi kommer ses igen med nästa anklam om en vecka eller två. Hej då!